till en ny video. Abel kommer inte vara med idag. För han hostar mer än jag och vi är sjuka. Men nu tycker jag spela. Lite gamla spel faktiskt. Nintendo DS. Vad vill du spela? Game Boy Advance-spelet eller Subis? Jag vet inte. Jag tror att jag ska spela Subis. Men okej. Nu kör vi här då. Vilket krångel. Jag kan filma här medan du kan gå och fråga mamma vad vi vill ha till mat. Vi spelar så. Först. Känn på mina fingrar. Close. English. Ät fischent och som också gjorde Skylanders. Så. Vilken skärs. Man ska aldrig klicka på den, det är dumt. Ja, den här kan man för klicka. Den här där uppe har ingen sån där sensor. Ja, och den här uppe, den ska man inte använda i en spel. Det är bara den här nere. Där uppe bara förklarar. Ja. Du kan trycka A, Jonathan. Det där är the main character, Jonathan. Ja, jag vet. Here we go. Welcome to Patagonia. Your Zubal lives in the world. Ser ni, den är stor bara text. Ja, jag kommer att filma lite så här och där och sen där och sen kan jag läsa. Filma här nere. Mm. Låt dem inte läsa. Du bara tar den här. Hallå, hur gör man? Du bara like the curtain. Ja. Så. Vad gaming. Du ska gå ut. Med pilen. I alla fall, det här är DS. Inte 3DS. Ja, yeah. Men på 3DS finns Skylanders. Inte Imaginators. Hela vägen upp till Superchargers. Men i alla fall, det här är skitakult. Det är det. Man kan till få en vän, kan man till och med. Du ska klicka så här. Nu ska man läsa. Man kan typ inte ens spara i det här spelet, så man måste börja om hela tiden. Jag ska peta dig i näsan. Det är redan klart. Nu ska du gå med den. Kan du sluta prata? Det verkar inte behövas så mycket regler i det här spelet. Money. Du ska gå till spelsaker som du åkte ifrån. Okej. Okay. Den där gröna lådan som står där uppe. Den gröna. Och så ska du trycka på rosa tecknet. Nu får du välja vad du vill spela. Boll. Jädra, det här är väldigt så kul.
Ja, vi spelar en Star Wars Adventure på 3DS och nu kommer DS. Och sen kommer 2DS. Ja, alltså, snälla. Alltså, ni typ spelar nog Nintendo Switch eller PlayStation. Ja, men snälla. Eller Xbox. Skaff 3DS. Och DS. Ja, det är jättebra. Ja, Albin har suttit här i flera dagar med DS-et. Ja, det är så himla roligt. Ja, om ni behöver någonting av att bli beroende, för ni har inget att bli beroende, skaff det här. Ja, det är sjukt roligt. Och sen skaff det på. Sixten har sett mina videos. Okej. Men säg till om ni vill ha... Din tumme! ...verklighetsvideos. Din tumme! Men vi kommer snart lägga upp... Det är sluta. Vi kommer snart lägga upp... Kommer vi snart lägga upp... vad heter det? Videos i verkligheten. Utomhus kommer vi typ. Med fyrhjulingar, spöken, och vad som helst. Så vad likea som helst. De här videosarna. Likea, då kommer vi göra riktiga videos. Ja. Och vi kommer visa vårt gamla hus. Ja, och snälla, kan någon prenumerera bara lite jag har vi är jättenära, men det är inte ett krav. Inget krav. Och det kostar ingenting, helt gratis. Det kostar faktiskt en kanal. Japp, man måste ha en kanal för att kunna... Subscriba och likea. Ja, och alla har ingen kanal. Din penna syns jättebra. Och din tumme. Ja. Då får man, då kan jag visa hur många gånger jag har petit mig i näsan. Det är seriöst, skåla i dem och vi är sjuka som är hemma. Men Abin, du måste skaffa en kamera snart. För du måste ha det. Jag gillar min iPad. Okej. Ja, fast om du... Alltså. Min iPad. Back. Nu så börjar vi med 3DS. Det är ju himla död. Just det. Nästa gång vi kör något sånt här så blir det Switch eller 2DS. Ja, eller utomhusvideo. Okej. Okay. Ja, men då måste ni likea och subscriba. Ja. Och kommentera att ni har det. Hej då. Hej då, vi är två. Hej då.